Bra. Om man vill låsa ett program så att en elev inte kan hålla på och byta utan att han ska jobba färdigt med program, då går man in på inställningar och allmänt, rullar ner till hjälpmedel och där väljer man guidad åtkomst. När man kommer in så ska man se till att guidad åtkomst är påslaget och sen ställer man in ett lösenord. Och sen om jag nu öppnar en app och sen trippelklickar jag på hemknappen. Då får man upp fältet som visar att det här är en guidad åtkomst. Jag kan om jag vill se till att eleverna inte kan trycka på vissa knappar. Då gör jag en cirkel runt med fingret. Och då kommer man inte kunna trycka på tillbaka-knappen utan man kan bara gå framåt i spelet. Jag trycker nu på starta och är inne i min app där då guidad åtkomst finns. Så jag kan gå framåt, men jag kan inte gå bakåt i spelet, bara framåt. Om jag nu vill avsluta spelet, då trippel. Om jag börjar med att försöka avsluta som vanligt att jag stänger, då får jag upp att guidad åtkomst är aktiverad och att jag ska trippelklicka och då gör jag det. Och då måste jag för att komma ur appen då skriva mitt lösenord igen. Och då kan man antingen sluta och spela eller så återta. Vi väljer här att sluta.